Det verkar intensivt mäckande här. Vad är det som har hänt? Allt. Så fort Per kör så går sönder. På motorn. När du kör den här bilen, känns det som att ha en levande kanonkula då? Eller? Ja, det är bra. Det finns i det. Någonting pågår väldigt febrilt. Vad är det som händer? Jo, vi har fått kardanras på våran bil då, Team Promille. Och då får vi sno Radonkonsults kardan då, för deras motor har rasat. Vad, det var praktiskt. Ja, det är en jävla tur. Klart det ska pysa lite. Det är coolt bara. Vad är det som händer? Är det bara avkylning eller? Dåligt med vatten, växelspaken har gått av. Två gånger. Två gånger. Men ni är inte upp? Nej då. Nej. Vi kör vidare. Vad är det för team? Classic 200. Eller hur? Ganska högt. Ja, men det funkar. Hur gör du då då? Du sitter och rycker in där lilla. Ja, det räcker med att rycker man hamnar i stumpen, sa flickan. Ja, precis. Nej. Team Blårök heter vi. Vilken bil är det? Ja, den är här någonstans. En 316, ombyggd 320 nu för tiden. Okej. Okay. Och, ja, vi ska se vad vi ser det, men hur, du pratar om depåtid. Ja. Har det varit gott om sånt? Där kommer han. Fort går den, men. Ja, vi har väl hållit oss en 90-10-principen idag. Att 10% på banan, 90% av tiden på depån. Vad händer? Vad säger du? Bakaxeln? Ja. Det här teamet heter Pappa Betala, va? Ja, det stämmer. Vad kostar det? Ja, det vill inte pappa veta. Hör du, ni är tre orangebilar idag, men två har redan gett upp. Ja, det är de där två. Ja. Då är det bara den riktiga orangea kvar då, eller? Ja. Är du som har kört, va? Ja. Ser lite varm ut. Lite kan man säga. Ja. Men har det gått bra hittills eller? Ja, det tycker jag. Vad är det för placering då, tror du? Jag vet inte riktigt nu. Under 10 ligger de i alla fall. Okay. Jag tror 8 någonstans, tror vi. Jag har inte tittat på 2. Nej. Men det är dags att gå. Får vi löka lite då? Ja, får vi göra det. Gissa upp den lite, Janne. Så! Go, go, go! Hur går det, grabbar? Det går sådär, soppatorsk. Kan du förklara vad det är som händer egentligen? Jag tror att vår bil är lite för varm. Ja, det sprakar om den till och med. Ja, och det kokar lite om den. Som du ser här. Ja. Toridion går lite långsamt fram, men det är alltså fattas delar på bilen, är det så? Ja, det har lossnat saker och nu kör vi bara på säkerhet, vi vill komma imorgon. Nu räknar ni varv bara. Ja. Det ligger i vägen för alla, men det är så får det bara. Ja.
Segrar idag något överraskande Team Trunsby. Vad säger du om loppet så här i sammantag? Det gick bra då. Det gick bra alltså? Jaha. Blir det ingen meck idag eller? Nej, vi hade lite tur. Tur? Ja, fjäderben ramlade i tur om man säger så. Ja, ja. Ja, men hur många varv var det? Såg du det? Nej, det vet jag inte. Över 300 i alla fall. Och några varv bakom kom en Opel Corsa, var det så? Jo. Och ni heter? Svingavlöv. Och du heter? Jens heter jag. Robby. Okej, fin buckla. Hade ni något besvär idag eller? Nej. Ingenting? Liksom tåget. Rulla hela dagen. Ja, vad härligt det måste vara. Syns vi igen då om en månad eller något? Ja, härligt. Och trea, väldigt glada tredje pristagare. HH Racing, heter ni så? Mm. Hacke och Henrik. Hacke och Henrik. Och vad kör ni för något? 240. 240, en gedigen rallybil va? Ja. Hur långt efter var ni? Ingen aning faktiskt. Mm. Hade ni någon meck idag eller? Nej, inte direkt. Det är väl det som är receptet om man ska vara på pallen, att inte mecka, eller hur? Ja. Ja. Ja, kul att se grabbar. Grattis allihop. Tack. Hej.